Vi befinner oss här i en fotostudio. Och du lever i ditt liv som du är med i en konstant modeshow. Men baksidan är någonting helt annat. Vad är detta för något? Ja, det är sanningen. Det är verkligheten det där. Det här är dina skulder. Fruktansvärt. Men det är faktiskt inte allt. För du berättade dessutom igår att du tog ett sms-lån när du var i Turkiet förra veckan. 3000 kronor på nanokredit som inte dök upp i vår research med en brutal ränta på 148%. Hur fan tänker du? Ja, jag var väldigt brusad då när jag gjorde det. Ja, men det... Ja. Det är fan ingen ursäkt, Elias. Kom igen. Du är ju totalt ansvarslöst. Men det är jag. Är du redo att se din totala skuld? Ja, det är jag. $240,454 och en ränta som tickar varje dag. Inte bra. Men jag hade förväntat mig att jag hade 400 eller någonting. Så du hade förväntat att det var ännu mer? Yes. När jag såg min skuld så blev jag chockad, för jag trodde att jag hade mera skulder. Jag trodde att jag kanske hade 400 000 eller någonting. Men det ändå var rätt summa på ett halvår. Det är mycket. Och det här är konsekvenserna av din fasad. Det finns ju någonting som ligger bakom, eller hur? Det här är det riktiga du. Det här är en superfin kille som har nu totalt kört sin ekonomi i botten. Duger du inte som du är? Alltså jag vet inte, jag är helt skakig liksom, helt nervös. Typ, jag vet att det här är inte okej. Det är ju inte normalt att leva så här. För jag kan mycket bättre än så. Elias, du behöver verkligen jobba med dina känslor. Och verkligen titta på vad det är du bedövar bakom den här fasaden som du har nu skapat. Så därför tycker jag att du ska träffa vår coach, Philip Dia. Ja, men det låter bra. Jag vill också när du kommer hem att du ringer och säger upp ditt leasingavtal med cykeln som kostar alldeles för mycket varje månad och det är pengar som du verkligen inte har. Kan du göra det? Okej, bra. Mm.